Hej och välkomna till en helt ny video. Vi har precis skrivit på kontrakt för en ny serie med Dplay, familjen Foliehatt. Så kanske rullar in bra, kolla utsikten där vi bor. Oj, oj, oj. Wow. Där är fotfolket där nere, ja. Här uppe. Här är vi. Nej, men vi är på besök hos några. Yeah! Hon har lärt sig att le framför kameran. Hon har inte riktigt gnällt någon. Och Daniel! Är som musik. Ja, du är som musik. Du har inte lärt någonting här. Jag skojar bara. Nej, men vet ni ofta jag får klippa saker för att Daniel sitter rätt? Jag tror att det är så här jättebra inspelat. Så när jag ska sitta och redigera, Daniel bara... Det är så skitsurt. Jag bara, jag får klippa bort det här. Det går inte så att använda. Ja, men varför är du? Alltså kolla, jag är chockad över hur skön du är. Och ändå så är du så lite mer i Malins vloggar liksom. Ja, men jag vet inte. Jag blir bara så allvarlig. Det här är det att jag har tänkt på. Mam, din tatuering. Älskar du den? Det är så riktigt pirat. Exakt, det är old school fängelse. Det känns som att det är du som våra, du måste visa den här. Det här är ju våra bröllops. För vi glömmer inte bort vår bröllopsdag. Så vi har tatuerat in dem. Hur jäklar. Ja, men det är en rätt dålig plats för man ser ju inte. Så ibland... Då måste vi kolla på varandra. Så vänta, jag ska bara... Daniel, upp med armen. Vi är gift oss 3 oktober. Kanske mer praktiskt att skriva ner det. Men det är ofta man bara... Ni mår ju så mysigt. Kolla här. Nu ska ni få se allihopa. För här som sagt, här fick ni se vattnet. Och så här, värmen. Alltså, så ljust ni bor alltså. Det är ja, så det är, härligt. Ja, det är verkligen så. Och här liksom äter man mat mitt bland de stora fönstren. Och så finns det ett litet vattenfall där borta. Du måste ju filma från när man duschar. Har du sett utsikten från Nej. När man duschar? Jag satt en altan men det finns ingen altan utanför. Om ni får 5 lax för huset, säljer ni det? Ja, lätt. Sålt, taget. Men då vill vi ta er plats i Moas hus där. Ja, men det kan ni få göra. Vi kan göra en... Jag är väldigt glad för er skull och lite avundsjuk också. Fast på ett genuint och bra sätt. Men ni måste ju komma och hälsa på. Ja, såklart vi måste. Vi har redan sagt det till Leo, han är med på det. Ja, men vad kul. Nej, men det är alltså vilken resa ni har framför er. Ja. Mm. Men alltså, förstå allt ni kan göra där. Så kul. Ja. Helt galet. Men det är inte så långt. Alltså för vissa Moa, det är bara 6 timmar härifrån. Ja. Det är ju ingenting. För oss är det ingenting. Nej, men det är ju ingenting. Och vi som också är vana att bila mycket. Alltså vi har ju bilat ner till München. Oh, jäklar. På 3 dygn. Så vi bilade i 24 timmar. Jag och Daniel var de enda som hade körkort. Så vi bilade i 24 timmar. Skulle kolla på en fotbollsmatch. Jag var nykär, vet, och gör massa dumma saker. Alltså, vem bilar ner till München för att kolla på en fotbollsmatch? Jag gjorde det för jag var nykär. Hade aldrig gjort det idag. Vi kollade på den här matchen med Daniels bror och 2 vänner. Behöver gå och lägga oss tidigt. Vi såg inte ens det sista, alltså slutspelet i matchen. För vi var tvungna att gå och sova. För direkt morgonen efter skulle vi bila hem igen. Ja. Så då bilade vi hem igen 24 timmar. Så vi var så där i typ 18 timmar. Vad var det för matcher? Bayern München? Mot Barcelona. Okej, okay, men då förstår jag. Du fattar inte vad det är. Nej, men alltså i början. Han var ju såhär, men det blir som en romantisk weekend, ja. Säger han till mig. Och jag bara, okej. Okay. Men det var ju galet. Så här. Så fint alltså. Gud vad mysigt. Nu är vi på väg och ska träffa lite får. Bäää! Ella och Siri satt upp i bilen, uppskattar inte, men vi är framme när som helst. Äventyr med Malin Christina family, Daniel and Leo. Yeah, vi ska få mata får med lite fön. That's nice. Yeah, very nice. Vad är det för coolt? Och Siri. Det vet jag inte, men gör det du, det blir roligt att filma. Det var ju det bästa jag visste när jag var barn, att gå och klappa får. Bä! Jag brukar prata med. Titta! Och Siri, titta! Vilka fluffiga, kolla! Vad känner du? Gud vad de såg speciellt ut, vad fina de var! Hej! Oj, oj, oj! Kolla! Kolla Siri! Nämen! Häftigt att Siri, va? Wow! Där bor Malins pappa. Mm. Ja. Han har
var det väldigt halt. Fint, eller hur? Verkligen. Oh, det är svinhalt. Nej, gå in. Där, jag märkte där att jag hade halkat om jag gick vidare. Vi ska inte gå ner här, Malin. Det här är riktigt farligt. Jag känner här är liksom, här druktar man ner. Men jag har inga bra skor nu, de här är så här plattsula, jag kommer glida ner och få miscarriage liksom. Det vill jag inte. Glad tjej här. Hon är jättetrött. Ja, hon somnar sent och vaknar tidigt. Precis som det är, hon ska säga hejdå till oss. Vi är ju ledsen. Hon var jätteglad fram till vi sa hejdå. Exakt. Hon har faktiskt varit jätteglad. Tack så hemskt mycket att vi har fått stanna oss. Ja, tack så jättemycket. Vi ses snart igen. Ja, så mysigt att ha. Det gör vi. Hoppas att vi ses snart igen om inte allt för långt. Ja. Ja, men jag tyckte det var verkligen skön energi, man klickade nice. Det var inte så här, typ nervös. Det är det vi säger framför kameran. Nej, men alltså, annars är så här, typ social fobi utav mig, men det här kändes väldigt bekvämt. Ni måste in och kolla Malin och ja, det är ju lite din kanal, men Malin Kristina. Även fast han inte vill, det så. Malins kanal. Länk i beskrivning så sköna vibes. Vad får man följa på eran kanal då? På vår kanal får man följa mycket härliga naturbilder. Vi är ute och försöker filma mycket ute. Positiv energi. Bara livet. Exakt. Mycket vi positiv. Försöker bara sprida, men det känns som att det är någonting alla säger. Vi försöker sprida kärlek. Men vi försöker sprida kärlek. Ja. Vi gör det på riktigt. Ja. Det här är så här high vibe people, de äter inte kött. Nej, liksom. Nej. Exakt. Och vi personlig utveckling, själen, bara kärlek. Ja. Det får man se hos oss. Men ha det bra. Detsamma, hejdå. A few moments later. Hej Charlie. Vem är det som bor här då? Är det Charlie? Charlie's castle. Mm. Här är Charlie och det är inte öl, men det är till dig. Det var inte så jättekul. Var det fått alkohol? Nej, vad bra. Men det här är inte våra. Var det Ebbas? Ja. Nej, men det kan bli ett rom. Okay. Det var väldigt snällt av Ebba. Ja, Ulla som trodde att det var Ebbas. Vi har fått så mycket grejer av Jakob och Vickan. Bland annat den här. Ja, den är så himla bra alltså. Ja, den här är redan underbar. Ja, vi måste ju fixa någonting till er. Alltså, vi har inte köpt någonting. Vadå, alltså, vi har ju så himla mycket saker. Det är bara kul att det blir använt. De här är ju så jäkla bra. Ja, verkligen. En Thailandsresa har vi bokat som ett litet tack. Sådär. Oj, har du en kundvagn, Molly? Wow! Mycket leksaker. Charlie, vet du vad vi ska sen? Vi ska till din mammas jobb. Och vi ska filma där. Så det kommer du kunna se sen på YouTube. Ja. Har du något tips på några bra veganprodukter? Äpplen kanske? Ja, göttbullarna. Ja, de var ju goda. De köpte vi. Rita de här klubborna. Ja, du fick min klubba när du klippte dig. Ja, det måste jag se. Nej, det var här i Charlie, kolla här. Mamma sparade de här. Men man måste ju sitta jätteförsiktigt still när man har såna här. Ja, och nu, vet du vad? Egentligen så får inte ni kanske få såna. Ni får stå still och äta dem där. Gud vad gott. Det var för att Charlie var så duktig på att klippa sig. Du satt ju helt still. Mm. Va? Vilken duktig kille. Tror du Siri ska klippa sig någon gång? Hon har ju så fint hår. Det är så fint hår. Jag kommer börja klippa typ raklugg på henne. Ja, men precis. Hon kan ju snart, hon kan ju inte ta tops. Ja. Molly kan ju inte ha den. Men det är så jäkla gulligt. Hon har så fina lockar liksom. Ja. Alltså den bak. Den här var ju smart ju. Charlie. Får jag smaka lite av det där äpplet? Det ja. Inte? Det va? Det är det här, Molly. Det är får jag smaka lite än? Tack så mycket, Charlie. Vad snällt. Mm. Vilket gott äpple. Det är ju så där. Mm.
Vad gör du med allt skal då? Slänger i låda i dopptunnan. Vet du vem som kan äta upp det? Vickan, du ska få en klurig fråga som vi kan se. Hur många äppelsorter säljer ni i er ICA? Svårt. Typ kanske 8. 6 eller 8. 6 eller 8. Jag säger 7 då. 7, okej. Okay. Ja. Då ska vi se hur många det blir. Får ni se hur många det är. Charlie, nu ska vi åka. Det blir en snabb hej. Tack. Du är så gullig, vet du? Du är min... Nej, I can't say that. My favorite sibling child, but that's not okay to say. Vad säger... Nej, nu kommer det inte någon vart. Nu är det fast, Molly. Charlie, nu ska vi åka vidare. Ska du säga något till kameran? Ska du säga hejdå? Hejdå, kameran. Hejdå. Luktar lite prulle. Vi är i Nacka. Vi är snart på ICA Maxi i Nacka. Det är dit vi ska. Där de har det bästa vegoutbudet i Sverige, tror jag. Om det är någon som vet något annan affär, mataffär som har bättre, så kommentera nedan så får vi försöka ta reda på det. Ja, så det tänkte vi på när vi var råveganer och var där. Alltså de hade så bra så raw food utbud också. Vi bara wow, det sånt existerade typ inte i mataffärerna där uppe. Nej. Det var jättetrevligt. Det stank lite prutt här. Ja, det var inte du. Nej, och det var inte jag för en gång. Det var ju då vattnet. Alltså det var en liten så här å, ni vet när åar, när det är lite förmultnade löv och träd, den där liksom äckliga lukten. Ja. Och då konstaterade vi båda att vi satt liksom och bara... Ja. Och då... Alltså när man känner första gången, man bara... Ja, det luktar äckligt, man vet att det gör det. Ja, men ändå ska man alltid bara, vad så luktar? Ja, för fan vad äckligt luktar. Ja, känner du äckligt luktar? Alltså det är så gör man alltid om någon typ pruttar eller om man åker förbi, det luktar jätteunket. Man ska alltid bara... Dra in här fast man vet att det stinker. Ja. Det är jättekonstigt. Varför gör man det? Vi människor low-key gillar typ såhär bajslukter. Alltså, den här apgenen, den är kvar mycket fortfarande tror jag. Men man har ju sett när aporna bara pillar sig i röven och bara... Nej, det har inte jag sett. Det får visa sig. Det låter lite fascinerande faktiskt. Ja, det låter lite sexigt. Som du sa i förra videon. Nej. Med korv. Falukorv. Det kan vara sexigt, vegansk falukorv, men... Alltså, det där är ännu sjukare att du försöker förklara det. Det kan vara sexigt! Ja, men finger i röven! Och nu vaknar det. Ja, men det finns de som gillar det också. Ja, det är det många som gillar. Världen är porrskadad. Jag ska inte kinkshama. Det ska jag inte göra. Ni får gilla vad ni vill. Men jag vill inte ha fingrar i röven. Fast världen är porrskadad. Det är, that's a fact. Yeah. Don't watch porn. Alltså nu låter vi som så här arga kristna, men det är just den här industrin och de som utnyttjas i den som är fel. Ja. Ja. Vi får ta det allvarliga snacket när vi inte kör bil. Vi tar porrsnacket någon annan gång. Ja. Vad var det du tyckte det stod där? Ja, men alltså det stod kondorens förskola, men det var så grått, den här texten är solblekt. Så jag tyckte det stod kondylomens förskola. Och jag tyckte det var skitskumt. Jag bara, stackars barn. Det är verkligen inget kul med kondylom alltså. Nej. Inte för att jag skulle veta det, men... Diesel. Ja, det är det. 2030, nej men det var inte det skumt, men det är ett rån. 2037. Alltså hur? Alltså det är fruktansvärt vad dyrt det är med diesel. Mm. Jag är ledsen, men jag kommer aldrig ha råd att köpa en elbil, för jag kommer aldrig ha råd att spara pengar till det. Liksom. Men nu är vi framme vid ICA Maxi i Nacka. Alltså, vad är det för manifestering, hör du? Ja, jo, just det. Vi kommer att råd med en flygande bil snart. Ja, precis. Oh, som går på i luft. Ja, precis. Men vad heter det? Helt opartiskt, vi handlar ju aldrig på ICA. Alltså nästintill aldrig. En av 100 handlingar är vi på ICA. Det är typ ännu färre. Ja, ännu färre. Men alltså grejen är, det här är... Det är så kul ändå att det är liksom Vickans ICA. Den är så fruktansvärt bra. Alltså jag hade inte sagt det om inte det verkligen var så. Nej, alltså vi var ju helt amazed. Alltså det är en ny nivå på ICA tycker jag. Ja, Moa har ju blivit frälst också. Hon har varit här flera gånger sedan hon upptäckte det. Ja.
Förhoppningsvis kan vi visa upp lite schyssta och roliga grejer de har här. Det beror på om vår lilla dotter samarbetar. De tänker på allt när det kommer till den här ICA:n. De liksom, the mind, they created this for the experience. Så första grejen som vi hoppas nu då, och jag tar för givet att det finns, det är en sån här liten grej där Osiris kan sitta fram och leka i en sån. Ja, det är som att det är en typ bil på kundvagnen, har som en liten bil barnet kan sitta i och typ med en ratt. Titta! Det här är Stockholm. Och just det, P-skivor. Jag får inte glömma det. Nej, de kom. Shit. Kan du sätta i P-skivan? Okej. Då tar vi på Willys lappen när vi handlar på ICA:n här för att markera. Ja, för en Norrbottenunge, det här är ju som sommar. Så att verkligen. Ja, men egentligen skulle vi kunna ha en i... Bara blöja liksom. Ja. För hon är härdad. Nej, men alltså hon gillar typ kyla. Ja. Varje natt sparkar hon av sig täcket. Jag bara, girl. Ja, alltså vi har ju vant henne sen, det har vi nog sagt. Men jag ska inte babbla om det igen. Men vi har ju kört lite kläder på henne och hon är alltid nöjd. Hon gnäller om hon får för mycket. Hon sliter av sig strumporna direkt. Och hon vill inte ha kläder. Och, och ni kan se bara lite så här hur många olika sorter det finns. Stenugnsbaguette eller surdegsbaguette, vad tycker du? Stenugnsbaguette eller surdegsbaguette. Men stenugnsbaguette lät sexigt. Vi kör på det. Nice. Nice. Alltså det är lite många valmöjligheter här. Du vet, jag vill ha på ett sätt enkelt skönt. Här finns det så mycket att välja på. Så Osiris är helt nöjd. Det är så mycket att spana på. Hon älskar att sitta en sån här. Ja, alltså det är nästan värt att åka handla på ett ställe som har en sån här bara för att precis, hon är så nöjd. Särskilt om man ska, om hon är lite grinig liksom. Ja, verkligen. Vad tror du om lite rödbetssallad? Till bullarna. Ja, det kommer bli gott. Okej. Den här bjöd Vickan på nyår. Mm. Den var suveränt god. Det är den vi ska ha till. Oj. Och så tar vi lite rödbetssallad. Precis. Kör vi dem. Vill du ha någon sån här bea? Eller bea? Ja, jag vill ha en bea. Så nu har vi bea. Mm. Den här var svingod. Den här kronerskocka. Det här blir kul att se vad din familj tycker. Ja, verkligen. Och du är supernöjd där nere. Är du liksom drottningen här? Kolla, det här är bara det kylveganvaror. Just det, det är de här som jag skrev till och sen glömde jag skicka in vår statistik. Ah. För jag hade velat samarbeta med de färsodlarna. Ja, ah, nice. Ah. Cool. Den här kostar bara 20 spänn. Är det förrätten eller? Nej, men vi ska ha den här. Ja, jag skojar. Skagen. Ja. Ah. Men den där risgrynsgröten är ju god. Den är väldigt god. Den här åt vi i julas, den var också skitgod faktiskt. Här är också bara vego. Det här är bara vego. Här har vi bullarna, vad kostar de? Hur mycket är vi då? Ja, men vi tar två förpackningar. Så. Den här är fan god, alltså, även om jag inte diggar Mannerström. Och så, det här fortsätter vegolivet. Alltså, det är mycket grejer som jag aldrig har sett. Wow. Aldrig har sett. Kolla, den här också. Ja, kolla. Otofu, senaps. Med tångkaviar? Nej. Hur är tångkaviar svart? Ja. Shit. Vegansk rostbiff. Oj. What? Den tror jag Moa pratar om. Tycker hon om den? Jag tror inte hon gillar den. Nej. Vegan chicken curry style. Något pålägg. Kan inte vi köpa den här och bara ha med den i bilen så kan du göra den där goda passande bilden på typ första gången.
Med tortellini? Ja. Ja, vill du det? Ja. Ja, men okej, tror du den håller då? Ja, men den håller. Ja, men gud vad kul, vad spännande. Ja, det är första gången jag ser mögelost vegan. Ja, alltså jag har vetat att den här finns, men jag har aldrig sett den någonstans. Vadå, vintage cheddar? Ja. Den här osten måste vi smaka. Ja, men ta den också. Ja. Filma. Alltså egen gjord smult. Gud vad gott, det kan vi ta det. Så att, vad har vi i? Alltså den här har själva tändjur, det blir ju nyfiken på. Ja, den här verkar ju väldigt nice, nyttig. Kokosdryck, kokosmjölk, ananas, cashewnöt och banan. Den lät ju jättegott. Ska vi ta en sån? Ja, en sån vill jag. Ingefära. Ingefära, den här. Ja, så jag brukar, jag gillar den här. Strawberry. Den där. Ja. Men det är många som gillar den också, så alla ljusen är bra. Ja. Ja, men vi testar en jordgubb då. Okej, ja men vad kul. Vickan fick ju gissa hur många olika äppelsorter de har i hennes butiken. Jag säger 7. Alltså för det första, jag gillar när det är så här, man blir mer suktad. Ja. Men vi ska se om Victoria har rätt här. Alltså kolla vilken fin typ pyramid har vi. Well, 1, 2, 3, 4. Kolla vilka örter de har. 5. 5, 6, 7. Nu är Vickan, hon är torsk. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vickan var isa 7. De har dubbelt så många. De har 14. Och nu har vi glömt ungen här borta och hör. Det här är en av de grejerna som jag gillar, som inger så här känslan i helhetsupplevelserna. Så här har vi en skylt om just den här clementinsorten. Som heter Clemenules. Ja, och de har till och med en citrusexpert på ICA. Häftigt. Det är min nästa titel jag ska sträva i efter livet. I livet ska vara citrusexpert. Så 10 kronor kilo, det blir en jäkla massa. Det här är det vi snackar när vi åker genom landet. Mm-hmm. Kolla in det här. Gud vad coolt. Aldrig sett det förut. Olika färger på morötter. Det är coolt. 4 olika färger. Röda. Gula, normala. Jag hade velat typ ta en av varje och koka och ha till maten. Ja, men gör det då. Alltså det är brutalt schysst utbud av frukt och grönt här också. Och det är som vegan, om man inte är som Moa. Moa, hon äter ju bara så här processad vegansk mat. Men vi äter ju mycket grönt. Ja. Så, och det hoppas vi att Moa ska börja med. Ja. Då är det här super nice, den här affären också. Mm. En grej som jag också älskar med den här ICA, det är de här stora skyltarna. Med bilder också. Inte bara text, utan det är liksom en bild. Mm-hmm. Så det gör att det är enklare. Om man inte har handlat här så känns det ändå så rätt så enkelt att finna. Vickan. Där har vi Vickan. Kolla vilka fina. Jag är ju en chili lover. Och det är, alltså jag har ju inte varit i en butik på ICA eller så som har så här bra utbud av chili, men jag har ju inte varit på alla de här fina Stockholms-ikorna i varje fall. Så att, det finns lite olika chili att välja på. Alltså nu blir det mycket att sälja in ICA Maxi Nacka här, men alltså sen har de ju på många ställen såna här. Och då får man ju ett litet recept på vad man kan laga. Här kommer vi till en lyxigare delen här. Och det är så skönt, så här, de har ju tänkt på allting. Så ser ni att det är belysning från alla hyllor. Som gör att allt ser mycket mer inbjudande. Det ser ut som tax-free på den här flygplatsen. Ja, exakt. Det här, vad är det? Det är olivolja, va? Ja, det är lite olika oljor. What? Vi skulle hitta ströbröd. Det stod till och med på en skylt. Bland brödet fanns det, så stod det ströbröd. Okay. Och de har sitt egna ströbröd. Jag måste visa en grej rakt ditåt. Är det Green Star? Nej, inte Green Star. De är inte så goda. Kolla in vilka coola sorter jag aldrig sett förut. Men kolla den här Vanilla White. Den var inte styr. Ja, alltså, det är ju dyrt i min värld. Men, ja, men du fick ju en sån där Dave & Josh. Kan inte jag ta en sån här White Vanilla Vegan? Jo, det är klart. Vegan vibe.
den kanske vi ska testa. Bara jag ser den här, känner jag så här bak på min tunga på sidorna liksom. Ja, hur det... saliven börjar producera. Ja. Är det vegan wild? Är du en liten vegan wild bunge? Vad ger du upplevelsen då? 10 av 10 veganupplevelser. Ja, i alla fall utbudet och så. Det är suveränt. Vi åker bredvid PCR-bilen. Vad har världen kommit till? Förlåt mig. Resintyg dit du reser. Alltså det är så sjukt vilken vad som har hänt med världen. Alltså förlåt mig. Nu är vi i Västerort, Bergslagsvägen. Vi lyckades tajma precis innan trafiken började. Så att vi är snart hos gammelfarmor. Eller inte min gammelfarmor, inte Melinas gammelfarmor, utan Osiris gammelfarmor. Mm, som min farmor. Så då ska vi få testa allt gott vi har handlat nu. Tagelito. Ja, jag skulle säga bara att man blir så glad om man slipper trafiken. Så nu är vi hos gammelfarmor, fast det här är inte gammelfarmor. Det är Melinas syster. Jag ser ungefär för mig. Ja, du är 78 år gammal, men hon äter bara veganskt, ja. Så det är därför. Vad är det för något? Är det, vad får man gissa? Ja, du kan gissa. Är det tv-spel? Nej. Nej. Vilket fint paket. Ja, det är ett väldigt fint paket. Med lite tomtar och så. Vet du vad det är egentligen? Nej. Ja, det är bara slänga bort. Ska du be moster att öppna den? Ska jag hjälpa dig? Är det ett bakljus? Det är för baken. Ja, exakt. Jag tror att det är något annat här i Osiris. Oj, oj, oj. Vad är det här, Osiris? Men vad är det där för spännande, Osiris? Är det en kompis till dockan? Vad fin den var, Osiris. Den var ju hur färgglad som helst ju. Den har jag köpt av min förra tandläkares fru. Som säljer dem till förmån för barn och deras skola i Zimbabwe. Zimbabwe. Och hon har kostat på alltså en test av allt inuti här. Tyget, stoppningen, ögon på ett, vad heter det? Textillaboratorium i Borås. Ja, det är så? Ja, så det är inget farligt. Mm. Grymt roligt, för min morfar, han bodde i Zimbabwe 12 år. Så handmade in Zimbabwe. Och det är bara överblivet tyg som jag använt. Ja, det står så. Och den är såld för... Solve for the benefit of the children's schooling in Zimbabwe. Det kan vara bra nu när Mugabe är borta att de får lite hjälp att rusta upp det här landet igen. Snart blir det lite toast alla skagen. Ja, yeah, den här goa som vi åt på nyår. Du har ju en specialitet att lägga upp saker så det blir så här, ser ännu godare ut. Man äter ju mycket med ögonen. Mm. Här är hasselbackspotatis på gång. Och sen är det färgade morötterna. Mm-hmm. Ser rätt kul ut. Nej men va? Nej men vad kom jag? Hon var lite pressad. Det var kameran liksom. Scenskräck. Ja, jag ska få. Ja, men så du ser. Varsågod. Ja. Tina ska avgöra hur god skagen är. Ja, men och du gillar inte det här. Vi har testat många gånger. Var det bra? Hon vågar inte säga något annat egentligen. Så det är andra tester. Vi filmar om. Titta. Titta. Så, nu är det dags för hasselbackspotatis här. Ja, nu är hon nöjd när mamma kom. Ja, det börjar bra här. Och sen fyra olika färger på morot. Göttbullar. Kolla, hon har inte tagit någon av pepparsås. Bea. Rödbetssallad där borta. Hon har inte ätit något. Kolla vad hon gör med mitt finger. Ja. Bort. Hon är trött, lilla hjärtat. Men vi vill ju inte att hon kanske ska sova nu innan. Det är bra om hon sover. Nej, hon får sova i bilen. 100%. Ja. Hello, nu filmar my big sis. Siris får öppna mitt paket. Hon vill simma. Oj, nu är hon trött och otålig. Hon hällde vatten över hela sig så att det sitter hon i bara blöja. Vad är det här för spännande? Titta älskling. Det ser ut som i alla. Och en... Kolla! Oh my God. Men vad gullig! Ja, jag tänkte att... Åh! Oh. Jag tittar! Ja, ah,
Titta vilken fin, kolla, är det här du och jag, Osiris? Och här då. Ett varmt tack. Med ditt val av gåva till dig själv eller till en vän har du sett till att säkra skolgången ett helt år för ett av barnen på Fairfield Children's Home, Zimbabwe. Nice, det är sådana här presenter man ska köpa om man ska köpa nytt. Istället för det här krimskrams från Kina liksom som man bara låter samla damm. Det här är ju jättebra. Ska vi se här? Det kommer löka, det här laget. Vad är... Ja, nej men titta! Det där, nu slipper jag klia. Åh jäklar, det är så alltså. Nej, vad nice! Han vill alltid klia hans rygg. Åh jäklar, vad skönt det var! Han håller på med den där frukten. Åh jäklar, tror jag. Ja, den var bra. Då är det dags att säga hej då till gänget här. Ja. Men då drar jag, så ni får ta hand om allihopa, så får jag lite barnfritt och lite tjejfritt här. Du får lite tjejfritt, just det. Hej då. Ja, nu kan du le och vara gullig framför kameran. Det är bra, Osiris. Hej då. Då lämnar vi Stockholm då. Hej då. Hej då.